Rödhalsad wallaby. När wallabyn föds är den så liten att man knappt kan se den med blotta ögat. Med hjälp av sina framtassar klättrar den upp på mammans päls och lägger sig i hennes pung på magen. Här är wallabyn varm och trygg och kan ägna sig helt och hållet åt att dia mjölk.